Förutom att utreda skarpare verktyg för att få människor att stanna hemma vid smitta anser hon att hälsodata behöver samlas ihop och bli tillgänglig på ett bättre sätt. Då är det möjligt att göra restriktioner mer effektiva och det är viktigt eftersom människor påverkas väldigt mycket av till exempel besöksförbud på äldreboenden. Det i sig har nästan lika stora konsekvenser som själva smittan har haft. Och då gäller det att hela tiden kunna skräddarsy åtgärderna så att de inte gör mer skada än nytta.